Wales? Sorry? Okay. På den övre halvan är nyss kommer möta Radvanska som vinner från förra veckans turnering i Indian Wells. Spanjorskan Kim Clijsters, 27 år, här inne på Crandon Park ute på Key Biscayne. Han hade problem med höga bollar på fåran. Hon är extremt bra i försvaret och offensiv, slår stenhårt när hon är i rätt position. Den får han, är det många som har. Det är en spelare som kan spela väldigt, väldigt bra, men det är också en spelare som man kan se att Johanna ska kunna besegra. Svåra läget. Det är en halvvolley som hon lyckas lägga så, men sen missbedömer hon den. Fin touch igen. Viktigt för spanjorskan att få loss ett game ganska snart. Hon kommer igång lite bättre i fötterna här, spanjorskan, för att hinna med. Måste komma i bättre position till bollarna för att kunna styra, men ni ser ju, Clijsters har svar. Skickligt. Är mån om att komma. Det är sån tyngd den där. Man släpper in Clijsters. Och där kan hon bli lite tunn i sin bänk. Första platsen på rankingen, utan Wimbledon vill hon vinna, och jag kan tänka mig att en olympisk medalj står ganska högt upp på önskelistan också. Långt fram till sätt att variera. En guldretur, så kort sving. Motståndare sämre. Det var mer den där bilden jag tror du skulle säga, att Kim Clijsters skulle bara...
cykla hem. Tveksamt agerande. Och det såg ut som tempo att hålla Martinez Sanchez borta ur den här matchen. För jag tycker att hon släppte in henne och spanjorskan hon klev på. Suverän löpning hon tar också. Men så tycker jag att Kleister är den bästa spelaren där ute. Få en fart på det. Täcker nätet extremt bra, Martinez. Där är en kill, som vi ser där också. Ja, hon trasslar sig ur det där, Kleister. Missar stoppbollen, men där bygger hon ändå upp. Jobbigt om hon inte kan fullfölja den här turneringen heller. Fick ju upp Indian Wells på grund av sin axelskada. Den vinkeln är ju fantastisk. Ligger på. Bra gjort av Kleisters, men det är Radon, helt annat tempo, ett helt annat mod i valet av slag. Lindstedt till Kalvan, 6-2, 6-4. Möter nu Isner Query. I andra omgången är dubbel.
Nej, så snyggt gjort av Martinez Sanchez. Så det här måste vara jätte... Den får han en brukare. Ska hon vara mycket, mycket nöjd med Maria. Lite starkt gjort. Hon har fått chans där ut nu när han kom in efter att spanjorskan tagit andra set jämfört med när han kom in i första. Men det handlar ändå om Kleisters nivå här. Jag tycker hon är såklart bättre. Väldigt skönt för Martin. Så är det ju det handlar om. Hon måste upp i det tempot. Ja, de är svåra de där som kommer så väldigt högt uppifrån. Borde låtit en stund. Lyftet henne där i andra set. Behöver inte komma under 3-1. Kämpar sig tillbaks väldigt bra till 4. Så det bestämmer sig för sent. Det är 5-2 för Kim Kleisters. Ja,
vad snabbt den kommer den. Läser spelar perfekta belgiska, men fint. Bra var det en zon igen. Med sin bästa tennis, hon är väldigt ojämn i den här matchen. Bjuder på väldigt mycket. Hon sätter en osäkerhet hos motståndaren väldigt många gånger genom sin variation. Men det är ju det där Kim Kleiser är så bra på. Problem med sina smashar. Hon föser liksom dem. Där har ni henne. Spelar några poäng här på slutet som påminner i alla fall mig om hennes enorma högsta nivå. Kim Kleisters, hon är inte i närheten av den på en jämn bas genom den här matchen. Men hon vinner ändå. Hon vinner med 6-4, 4-6, 6-3. Hon har vunnit. Bra turnering för spanjorskan. Hennes variation stökade definitivt till det för Kim Kleisters idag.